Vi har ju pratat om biologiska virus, att de har olika faser och vi har nämnt att biologiska virus och datorvirus har en del saker gemensamma. Så varför inte ta och prata lite grann om virus olika faser och då handlar det om datorvirus naturligtvis. På samma sätt som biologiska virus har sina fyra faser så har även datorvirus sina fyra faser. Den första fasen kallar vi för Dormant. Under den här fasen så existerar viruset bara. Den gör ingenting. Den ligger helt enkelt lågt, undviker att bli upptäckt, den gör ingenting. Någonting kommer däremot att göra att den hoppar in i sin andra fas, Propagation eller förökningsfasen som vi kallar det på svenska. Under förökningsfasen så ser viruset till att replikera nya kopior av sig själv och att infektera nya system. Viruset sprider sig helt enkelt under Propageringsfasen eller Förökningsfasen på svenska. När viruset har propagerat sig tillräckligt kommer vi in på den tredje fasen. Triggerfasen eller åtgärdsfasen, det är den fasen när vi ser till att trigga igång viruset. I den här triggeringfasen så är det något logiskt tillstånd som tvingar det här viruset att förflytta sig från ett vilande tillstånd till ett tillstånd där den faktiskt ska göra sin grej. Någonting, något villkor triggar viruset att bli aktivt. Vilket leder oss till den fjärde och sista fasen. Execution eller åtgärdsfasen. Det som viruset gör i åtgärdsfasen är att den exekverar sin payload eller nyttolast på svenska. Nyttolasten är det viruset var avsett för att göra. Nyttolasten kan vara nästan vad som helst. Det kan vara någonting väldigt otrevligt eller bara ganska lite otrevligt. På något sätt så ser viruset till i alla fall att gå igenom dessa fyra stycken olika faser och i slutändan, när den har reproducerat sig självt och spridit ut sig självt, se till att göra sin grej helt enkelt. Det finns olika, ska vi kalla det svårighetsgrader eller olika varianter av, av nivåer som virus kan exekvera sig själva på. Om vi tittar på bilden så har vi här någon form av originalprogram. Det här originalprogrammet är det som programmet är gjort att göra. Det här originalprogrammet kommer viruset och lägger sig in på. Så att programmet nu består dels av en virusdel och dels av själva programdelen. Det är ett sätt som viruset kan hoppa in i ett program och smitta ner ett program på. Det finns många andra sätt. Exempelvis så har vi det här sättet när vi har ett originalprogram och vi blå, viruset i det här fallet smitta ner programmet genom att låta originalprogrammet delas på mitten och bestå av en part 1 och en part 2. Samma sak gör vi med virusprogrammet. Vi delar virusprogrammet på mitten så att virusprogrammet består av en part 1 och en part 2. När programmet sedan ska köras så säger vi istället för att låta programmet exekveras som vanligt så lägger vi som första instruktion i programmet en så kallad jump en instruktion som säger till exekveringen att fortsätta på en annan plats i minnet. och Då hoppar vi fram till där virusdelen av programmet ligger. När vi har utfört första halvan av virusprogrammet så hoppar vi vidare och utför andra halvan av virusprogrammet. Det här kan vara läget, ett sätt att dölja oss. Om vi tittar på det första exemplet här borta. Här har vi ett fall där viruset lägger sig som första del i programmet och när programmet sätter igång att exekvera så blir det viruset som exekverar. För att dölja oss själva lite bättre så skulle vi kunna dela upp både programmet och framförallt viruset och låta viruset agera på två olika platser. Det fingeravtryck som vi nämligen hade på viruskoden i det här fallet kommer ju inte att vara giltig i det här fallet eftersom vi har delat upp virusprogrammet och virusprogrammet nu består av två helt olika delar. Det vill säga fingeravtrycket på det här viruset kommer inte att vara det fingeravtryck som faktiskt körs. Det är ett sätt vi kan använda oss av för att helt enkelt dölja spåren av att vi existerar på motståndarens hårddisk för att använda det ordet. Att dölja spår är väldigt viktigt för ett virus. Kännedomen om att det finns ett virus den sprider sig ganska snabbt så på något sätt så behöver vi se till att vårt virus är unikt. På något sätt måste vi kunna dölja faktumet att vi existerar på en hårddisk. Det finns några olika sätt vi kan göra det där på. Vi har krypterade virus, en tämligen vanlig variant av ett virus. Ett krypterat virus innehåller, bortsett från programkod för att kunna smitta oss vidare och kunna trigga oss och så vidare och nyttolasten inte minst, så innehåller den dessutom en krypterings och en dekrypterings motor som gör att när viruset kommer in så krypteras det och sedan när viruset ska exekveras dekrypteras viruset och därefter sätter den igång och genomföra sin grej så att säga. Det var krypterade virus där. Kryptering är ett sätt att dölja oss själva på. Sen har vi polymorfiska virus som är virus som gör samma sak fast på annorlunda sätt. Låt oss säga att jag ska köpa mjölk. Det kan jag ju göra genom att ta bilen till affären eller ta cykeln till affären eller gå till affären. Det är olika sätt att utföra samma sak på. På likartat sätt funkar det med virus. Vi låter viruset anta olika former för att på det sättet kunna utföra samma nyttolast, samma payload ska köras men vi kommer dit på lite olika sätt så att säga. Eh, Polymorft, flera olika ansikter så att säga på det där viruset. Om viruset är samma sak så att säga. Slutligen så har vi metamorfiska virus. Eh, metamorfiska virus gör ungefär, det fungerar på ungefär samma sätt som polymorfiska virus. Men i det här fallet så har vi lagt till ytterligare en komplexitetsnivå på hur vi ser till att byta skepnad. Att upptäcka metamorfiska virus är definitivt en utmaning. Det är inte så enkelt som man skulle kunna tro. Men det om det om virus. <hör> Hoppar in på maskar. En mask och visst är den där bilden gullig. <hör> En mask är ett eh, Malware, ett elakartat program, som helt enkelt sprider kopior av sig själv. Eh, den behöver inte injicera sig i någon annan programkod. Den behöver heller inte ha någon mänsklig interaktion för att kunna göra sin grej. Eh, Många maskar har heller ingen payload. Själva attacken sker i att överbelasta system. Eftersom masken i sig inte behöver någon interaktion så brukar vi inte definiera maskar som virus. Eh, virus är ju virus på grund av att de smittar närliggande källor men maskar Gör inte det. De smittar via nätverket och inte via Word-dokument till ett annat Word-dokument eller liknande. De flesta fallen innebär att en mask har någon typ av skadlig payload men de måste inte ha det. En mask kan installera en bakdörr eller något liknande men den måste inte göra det. Tänkte vi ta och titta lite vidare på just maskar för det är lite spännande. Om vi tittar på propageringen av en mask så har man då gjort en teoretisk bild över hur snabbt kan maskar reproducera sig rent teoretiskt. Jag har här en vanlig klassisk epidemisk modell av spridningen spridningen börjar med att starta ganska långsamt. Tills dess att vi kommer in i en fas där tillräckligt många hostar har blivit infekterade. Eh, vad det lider så kommer inte många fler att kunna bli infekterade på grund av att de flesta är redan infekterade. Och det kommer att göra att hastigheten på den här ökningen bromsas in för att stanna av helt slutligen, den avslutar på ett väldigt långsamt manér. Då är det fåtal som den inte hittills har spridit sig till som är möjliga att kunna infektera ytterligare. Så här har vi en teoretisk modell över hur spridningen kan gå i den bästa av världar vad det gäller maskar. Apropå maskar så den klart mest, jag ska inte säga farliga, men den masken som har gjort ett namn av sig att sprida sig väldigt snabbt till väldigt många var en mask som hette Code Red. Den ska vi titta lite närmare på. Jag vill att ni har den här bilden i huvudet hur grafen ser ut över den teoretiska modellen på hur en mask kan sprida sig. Vi ska alldeles strax titta på den faktiska bilden av hur spridningen med masken Code Red blev. Så här går vi från en teoretisk modell till verkligheten. Korrelationen är hemsk. Code Red spred sig med i princip teoretisk hastighet och mättade internets anslutna datorer med en kopia av sig själv på ett fullständigt imponerande sätt. Det var inte många maskiner som klarade sig undan Code red masken när den spreds ut 19 till 20 juli 2001, om jag inte misställt fel. Så den här masken har ju definitivt några år på underbältet, men vilken fantastisk spridning den här masken lyckades att få. I princip teoretisk hastighet på spridningen av den här masken. så där det om det om maskar. Vi hoppar in på nästa otrevliga grej och vi har landat i trojaner. En trojansk häst är det vi ser på bilden. Det är ett elakartat programvara som på ytan ser ut att göra någonting användbart, något nyttigt. Men i bakgrunden ligger den och gör någonting som på något sätt har negativa konsekvenser. Det kan vara att den lägger in en keylogger eller eh, något annat för att ja, göra något otrevligt så att säga. <hör> eh, som vi alla vet om så ligger det någonstans gömt in i den här trojanska hästen soldater som eh, väntar att kunna hoppa ut och göra sin grej. De här Trojanerna installeras normalt sett som en del av någonting som vi faktiskt vill ha. Det kan vara ett lustigt mobilspel som vi sitter och spelar och under tiden som vi spelar det här lustiga mobilspelet så gör den någonting i bakgrunden. Den skäl mina lösenord eller berättar min position eller vad den nu kan göra för någonting. Allting som inte är till nytta för mig som användare av programmet. Det är det som landar i trojanen så att säga. Och där, vi har kommit fram till nästa grej som är Rootkit. Rootkit är programvara som sprider sig framförallt via servrar. Det Rootkit vill göra är att byta ut operativsystemsfiler mot sina egna modifierade versioner av dem. Eh, rootkits är svåra att upptäcka. Det finns eh, takolov och lov programvara man kan installera som övervakar eh, viktiga filer i datorn. Eh, man eh, har en dator som fungerar bra. Man installerar ett, en rootkit analysator på datorn. Det programmet gör är att ta hänsyn till alla viktiga filer som finns på datorn, alla operativsystemsfiler exempelvis och sätter en litet fingeravtryck på de här viktiga filerna. Sedan med jämna mellanrum så körs den här analysatorn och kollar, är det någon viktig operativsystemsfil som har blivit ändrad i sådana fall så skriker Rootkit-analysatorn till. Eh. Så det är väl skulle jag säga det vanligaste sättet att upptäcka rootkits på, framförallt på serversidan för det är där problemet är som störst. Det finns massvis med program på en server som man vill byta ut mot sina egna versioner av programmen. Vi har kommit fram till en av de större spelarna på banorna. Zombies. En zombie är en programvara som installeras på normalt sätt ett stort antal datorer och på en given signal ser dessa zombies till att utföra något, gör ett gemensamt mål. Om vi tittar i bilden så har vi ett så kallat botnet. Det betyder att vi har en attackerare som har skapat ett virus eller en mask i alla fall fått massvis med datorer infekterade av den här. På en viss given signal, normalt sett ett klockslag eller en datum, så sätter alla dessa igång att utföra någon form av attack och det är normalt sett belastningsattacker av olika slag, denial of service-attacker som den då genomför mot något specifikt mål kan vara en webbsida eller en webbtjänst eller något liknande. På en signal så sätter alla dessa igång och arbetar mot ett gemensamt mål, någonting som är tämligen ovanligt för att vara en zombie skulle jag säga. Sådär, det var lite grann om de olika typerna utav virus vi har. Det finns många att välja på. Maskar, och trojaner, rootkits och så vidare. Så det här var en liten genomgång av vad dessa olika varianterna är för någonting. Man läser ju om dem lite då och då i tidningar och så vidare men det kan vara bra att veta att det finns skillnader. Om någon säger att en mask har infekterat en wordfil så vet ni mycket väl om nu att nej den kan inte göra det. Det är inte, det är inte en mask som gör sånt, det är ett virus som gör sånt. Och så vidare. Så det här var en liten introduktion till elakartad programvara.